får du säga till när vi presenterar, när den är live. So, turning on captions, having it on the top and having it large, checking the settings here for captions. This is a really great way to use presentations when you speak English. For example, English classes, English teachers can do that. And suddenly students who have problems with just understanding when hearing, they will get a really good experience. Imagine yourself when you look at TV, if the subtext were to be, the captions were to be gone, how handicapped you would feel. So a big welcome to the best practice of Google Speech for Education with Google Educator Groups. And with me, I have Kim Nilsson. How are you today, Kim? I'm great. It looks really fun when it autocorrects itself and when the words are first accepted as one word, and then the AI realizes that's the wrong word, so it corrects it. And see, and now it mispronounced my word and wrote wall. Initially, it was the word word, and then it was corrected to wall. So fun. It And seems like he, it doesn't intercept the punctuation at all. If I stop talking for a bit and pause, and I continue, it doesn't yeah, make it punctuations. just keeps going. Or if I, no, it wouldn't work if I say stop or dot. No, it's just a fluent text line without punctuations so far. And as we know, it will, as well start to work in Swedish eventually, but as all features in Google, they start out in English and Spanish and other big languages. This is Yeah. a huge thing for people who are really having trouble just hearing, and it's something no one has to feel embarrassed over. It's just there suddenly if a teacher realizes just to do like this, hit captions and use text position, text size. For instance, for example, an English teacher. Yeah, Will and you this try is great. it, Kim, in your school? Yeah, I can have someone do it. The good thing is you can do this when you have any ordinary presentation. You're just gonna do a Google presentation on the screen or through the projector. If you do it through Google Meet, then you get this feature, and it's not that hard compared to just running a normal Google presentation. Just fire up Google Meet. Start the presentation yourself, share your screen, and activate closed captions, and you're off to go. So the thing Super. is, not usually, or of course, you need to have a good microphone reception. So you probably should have a headset or something connected to your computer so you can listen properly. Because if you're in a room with 30 students, you might get weird content. And I If realize you're doing as I talk, I feel that I have to be a bit slower and pause at the right faces because I see the text coming up, and if I am reading too fast, it will perhaps be bad, but not now. Actually, that was very fast, and still it caught it. So it's if you read talk too fast, it'll wait. It'll listen and try to figure out what you want to say. Unless you talk really, really fast, then it won't catch it. But we just talk, That's or you just talk really that's fast. one good example of machine learning, right? And also, there's a difference in articulation. So people with certain English accents might have to sort of clean it up a bit to make it easier for Google to listen and understand what you really want to say. So, as a summary, if you want to try this in English, you have to try out and see how your English is working on this caption feature in both presentation and from Meet. Now we will switch over to Swedish and see how crazy it gets. Jag pratar man på svenska så kan det bli väldigt grejer. Det är en rolig fredagsmysgrej. Det är inte ens i närheten.
Det är jättetydligt om man har om man är väldigt nära native speaker. Jag vill ju framhålla att jag har ganska bra engelsk accent. Då kan det vara svårare för den att fånga allting man säger. Men du talar så väldigt tydligt engelska med något mer svensk accent. Och det fattade den. Varenda ord fångade den. Men när man är närmare native så blir det svårare för den att faktiskt förstå. För då, Det är väldigt precis som intressant vad tekniken utmanar den själv kring, alltså, precis. när man lyssnar på någonting man själv har sagt eller man lyssnar på en text man har skrivit med en talsyntes. Det är extremt många sådana lättillgängliga verktyg nu. Ja. Men idag gör Kim också en fräck grej, och jag hoppas att det här syns på skärmen nu när jag trycker upp inne i meetet och vi visar sidebaren. Alltså, det är ofta så att ljud strular inne i ett Google Meet. Och för att säkerställa bra ljud så gjorde Kim nu så att han ringde in först till meeten mot ett svenskt nummer då som finns i vår domän för att vi gör Enterprise Verification. Och sen så har han då mutat ljudet på sitt vanliga deltagande via kalenderhändelsen, meetlänken där. Så det kan vara ett enkelt tips. Har du lyckats med det många gånger, Kim, och du känner att det funkar bra? Alltså jag har tidigare använt Hangouts i mobilen, alltså Meet i mobilen, av samma anledning, bara för att hålla isär den från det som jag gör på datorn. Det är också ett fönster mindre att hålla reda på. För kör man Meet i telefonen så stänger man av kameran i den, så slipper folk sitta och titta på taket, för i telefonen ligger ju platt på bordet där. Och så kör jag headsetet genom mobilen. Ett tag var jag tvungen att göra så, för jag hade inget headset som jag kunde koppla till min dator. Och då var det smidigt att köra det i mobilen istället. Så kör man liksom datorgrejerna på datorn, men bara samtalet kör man via telefonen. Det har jag kört väldigt ofta. Så måste man också och det. nämna då att om ni sitter i en domän som inte har Enterprise och ni ser att det finns ett telefonnummer där som är ett US number, så använd inte det, för det Nej, blir då blev det väldigt ju. dyrt. Då är det alltså Precis, det admin blev som har glömt att stänga av det i Då sin blir det domän. ett internationellt samtal. Har man inte väldigt bra avtal då så kan det som Jag sagt bli testade dyrt. det i Jag testade det i typ 30 sekunder någonting och det blev en hyfsad, det tickar liksom, man fattar, exponentiellt. Men då delar jag skärmen igen här och så visar vi lite vad vi har tänkt oss idag. Och då ska jag ju först gå in här och pinna den så. Så blir det så här konstigt spegelvänt, men så går jag ut i fliken där presentationen är. Kommer du ihåg det här? För det här testade vi förra gången. Då loggade du in i Meet på din telefon. För om man drar igång presentationen i mobiltelefonen när man är inloggad i Meet, då kan man styra presentationen med mobiltelefonen. Ja, just det. Man kan Och man klicka kan sig där. flippa. Precis, så kunde man klicka sig mellan bilderna. Och det är samma tillbaka till det här. Jag har ingen clicker när jag är lärare i mitt rum, men jag har min mobiltelefon med mig. Drar jag igång en Google Meet, drar jag igång Meet och presentationen i mobiltelefonen, då kan jag klicka mig mellan mina bilder som alla ser framme på tavlan, fast jag är någon annanstans i rummet. Så man kan säga att en lärare har egentligen tre exempel. Man kan ha en vanlig klicker från Clas Ohlson för 300 kronor med ett batteri och en liten USB-plugg då. Eller så kan man helt enkelt klicka sig som vanligt. Eller så kan man använda Meet eller till och med den här Slides Remote-lägget. Just det, där finns ju en sån sida också, ja. Då kan det vara för En många. webbsida och Jag märker många som verkligen vill ha en fysisk klicker, men som du säger, Meet i telefonen, det är ju en klockren klicker också. Man måste bara bli bekväm med hur man trycker. Dessutom så ser du ju vilken slide det är i telefonen. Det gör man ju inte med en handklickare. Man ska alltid kolla på väggen så man vet vilken det är. Så när vi spelar in det här, så 21 februari, och det är slutet på sportlovet i min region i alla fall. Jag vet inte om det är det i din, Kim. Ja, vi kör också vecka 8 här nu. Idag hade vi tänkt lite på punkterna och berätta lite kort om ett Google Earth-event som GIG Sweden är med och anordnar faktiskt nere på Googles högkvarter i Köpenhamn i maj.
Och sen så har vi ställt in våra konton, jag och Kim, på engelska. Så att vi tänkte dema lite Classroom och då funktionen Originality Report, Rubrics och Comment Bank. Och då är det så att vi har preppat en liten uppgift då. Så är jag lärare och så är Kim elev i den. Sen så kommer det fortfarande väldigt mycket frågor på det här med hur hantera appar och tillägg från admin mot både Google Play och Chrome Web Store. Och Chromebooks och övrig hårdvara. Och vår domän här nu är inställd på att allting är svartlistat. Så kan vi se lite hur vi kan förklara utifrån den bilden rätt in i adminpanelen. Sen så har jag varit på turné här, fyra städer och fokuserat på Chromebooks. Så att ganska uppdaterad på hur sköna tillgänglighetsverktygen är på Chromebooks. Väldigt, det blir väldigt, man snackar individanpassning, Kim. Du vet hur man vill ha sin setup på sin burk man har. Ja. Hur man jobbar med olika hjälpmedel och så. Men när man börjar testa alla tillgänglighetsverktyg så ja, det fick faktiskt en hel del goda grejer. Så det här Google Earth-eventet måste man utgå lite från vad Google Earth är för någonting. Och det är ju ett webbaserat verktyg. Och nu använder jag förresten ett av tillgänglighetsverktygen. När jag rör musmarkören så är den röd runt och så även valt förstorad musmarkör. När jag släpper den så försvinner den röda ringen efter ett tag. Den adressen som står här, det är det man Google Earth på webben. Inget installerat. Man får ganska mycket mer värt om man loggar in med ett Google-konto. Men, det är ingen kärntjänst. Så man behöver ju bara medveten om att Google Earth och My Maps måste vara påslaget. Man behöver göra en risk- och sårbarhetsanalys självfallet. Men man måste ju förstå att Googles bra allmänna privacy policy gäller och förhålla sig till det. Sen finns det då en funktion där inne som inte har funnits innan som heter projekt. Och då kan man göra typ som Voyager Stories. Om ni har varit inne i Google Earth någon gång så vet man det. Väldigt, väldigt kraftfullt. Bygga klassrumsinnehåll med det här. Och då har vi ett litet event här som går av stapeln i... Ska se, har jag fortfarande min pinnad nu inne i mötet, Kim, eller? Jag ser presentationen, ja. Jag pinna av den så att jag visar... Jag ser din webbsida. Ser du en webbsida nu? Ja, GeoEduvent, ja. Yes. Mm. Och det är alltså den bitly-länken som ligger här inne i prestationsbilden. Den går dit. Vi har ungefär ett tak på 30-35 personer här. Och jag tror vi är uppe i 21 anmälda nu. En hel del svenska. Sådana kändisar man sett från Ex Sweden-gruppen som har hoppat in där. Kommer bli en toppen dag. Så att det är gratis. Det är på en fredag, så ni kan kombinera det med att åka ner till, tycker jag, åka ner till Köpenhamn en helg. Ta med er partnern och kanske barn och så. Nu är jag fortfarande presenterad. Då ska jag pinna den igen och kliva in här. Man pratar högt där så man förstår sig själv. Ja. Yeah. Annars kan det gå. Hälsefyr. Classroom då. Nu då. Nu blir det en övning av Guds like här. Grunden för Classroom. Och rätta mig nu om jag har fel eller säger någonting konstigt. Är att på betmässan i London, ungefär tidsmässigt då. Så Originality Report har ju varit en beta länge. Men nu då på betmässan så släppte de att den är helt officiell. Så alla med som använder Google Classroom. Där man har kontot inställt på engelska. Vilket Kim och jag har idag, ser möjligheten att plussa på Originality Report i en uppgift. Och det funkar klockrent för svensklärare också. Ett par lärare i min kommun, Dalsveds kommun, har börjat använda det. Och de ser ju inga större nackdelar med att rubriker i Drive och Gmail är på engelska. Det är inget krångligt för dem. För det är så värdefullt att de kan börja testa det här. Och man kan väl... Du har säkert kört med urkunden en del, Kim, eller? Ja, jag gjorde det på tidigare arbetsplats. Jag skulle vilja säga att Originality Report är ungefär som urkund fast med potential att bli ännu bättre. För de har nu släppt två betor för att man ska kunna använda Originality Report med svensk, kontot inställt på svenska.
Och även en beta som heter SchoolMatch, som innebär att när eleven kör en körning själv innan man har lämnat in uppgiften, så matchar den mot allt icke-publicerat material inne i sin domän. Och där får man ju ha en diskussion inom sig hur man ser på det här. För ni kommer ju se det sen när vi kör, att när man får upp en match så får man ju ett kvitto på, ja, var fanns den här matchen någonstans? Och då visar man ju andra elevers eller kanske till och med lärares skapade saker. Men det är ju precis som alla andra betor, att det lär man sig under betan. Och sen så kommer det att finnas smarta funktioner för hur man vill slå på det heller inte. Sen är det också så att det finns något som heter rubrics inne i en classroom, vilket gör att läraren själv kan skapa och återanvända matriser. Exempelvis en skrivuppgift, så kanske man vill ha att eleven ska få snabb feedback på, alltså, vad är huvudmålet med det här? Är det originellt? Är det en målande berättelse och så vidare? Och att man kan få någon form av bedömning direkt på uppgiften i det här. Och Ja, det är ju det är rätt för trevligt, men det är en samma. del lärare som tycker att det självfallet krockar mot andra typer av bedömningssystem man har på Ja, uppgifter. precis. Kanske som Strategy och Just eller om det, man ja, jobbar i precis. helt andra verktyg när man bedömer. Ja, det är ju handknackade, vad heter de då? Matriser, det är ju matristänk. Men man måste ju skriva dem själv. Den kan man ju inte återanvända, men du måste ju göra dem själv. Till skillnad från de flesta lärplattformar och annat sånt, så har de ju ofta färdiga matriser där innehållet är taget från Skolverkets material. Som Yes. Strategi eller Informentor eller liknande sånt. Man Men kan ju tänka sig för då, egna grejer. Google har ju en ambition att de ska koppla in de här tjänsterna mot LMS-system. Och det finns ju ett par stycken angivna från USA. Och jag skulle väl tänka mig, Kim, att det då blir mot Rubrics-funktionen. Att man kan få in Alltså, det. precis, för det kallas ju SIS, School Information System kallar de det i USA då. Och det finns ju ett par, och det är ju en möjlighet finns ju idag att kunna exportera betyg. Och det finns ju en bedömningsverktyg också som inte är riktigt samma sak som Rubrics. Men då finns det möjlighet att exportera de resultat man har skrivit. Och än så länge är det ju för oss i Sverige så stämmer ju inte den bedömningen man sätter som lärare i klassrum är ju poäng. Och de jobbar ju så i USA. Och därför är det ju ingen vits för oss att exportera poängen. Därför vi kan inte stoppa in dem någonstans. Och då skulle det bli, även om man kör de här, om vi skulle få någon officiellt att knacka in, så är det ju fortfarande så att då vet man ju inte vilka fält ska jämföras mot någonting annat. Vilken lärplattform vill ta emot den här informationen inåt? Vi har ju IFD och Extens som är en jättestor aktör i Sverige. De är mycket motvilliga att ta in information. De har inga problem att dela ut sin information till andra, men man gärna inte importera grejer in från annat håll. Nej, alltså det är ju väldigt få som vill att man skriver i deras system, även om man säger till Ja. dem att hallå, hallå, det här är min data. Jag Ja. som puckar upp den i så fall. Det finns ett par leverantörer, vi ska inte namnge dem, men som är väldigt hårdnackade på det där. Nej, så det är ju sant, va? Men alltså man får se det här som en slags av att Google tar ett kliv mot att kunna jobba mer med bedömning in i deras verktyg. Och en del tillägg då, som Studyby, kan ju uppleva kanske att men när det blir jättebra så kanske det saboterar lite. Eller så är det så att Rubrics-funktionen kan funka mot Studyby på något sätt. Så att det blir ännu enklare för läraren. De kan hitta, det är ju de så fina blir API-erna så att man inte måste skriva ett eget verktyg utan man använder ett befintligt verktyg och kasta in information i det. Oklart om jag missade att du nämnde det har lite att göra med licenser. Vilken licens man har, hur mycket man får lov att använda originality report. Ja, Det är ju exakt. så att den är. Om man inte har originality report så får Nej, om man inte har Enterprise. om man inte har Enterprise så Då får man använda originality report som lärare 3 gånger under ett classroom. det var inte fyra. Nej, 3.
Men som elev får man använda tre gånger per assignment. Alltså tre gånger per uppgift får eleven göra en egen kontroll på sin text. Men läraren får göra det tre gånger per kurs, vilket är då hela klassrummet. Vilket egentligen är jättemycket. Tänk er själv under ett helt läsår, vilka tre uppgifter är så stora att man verkligen måste göra en urkundskontroll. Mm. Det är inte alla. Tre är ganska många. Jag har inte varit på skolor som kör alla uppgifter mot urkund och som en slags kultur. Ja, men det här är ju skillnaden som jag sa, att man bara gör det och då är det automatiskt. Det är ingen tanke bakom. Skillnaden är att det är ett riktigt syfte med att vi gör faktiskt tre mycket stora skrivuppgifter. Där det inte är okej att ha fel källhänvisningar. De andra skrivuppgifterna använder ju för att lära oss. Men man kan inte använda dem för bedömning på samma sätt. Det här med att lärare kan göra tre stycken då, det är ju alltså, även om jag har 200 elever, när jag skapar själva uppgiften i klassrummet så slår det på alla elever. Det är inte så att det är på tre elever, utan det är ju per tre assignments jag kan köra det på. Ja. Eller som jag inte har, eller tre gånger. Så man måste tänka, du ska inte köra två gånger på samma assignment kanske, för då kanske det räknas som en gång. Mm. Utan tre gånger som lärare under en kurs, under ett klassrum. Ja, man är lite bortskämd när man kör Enterprise. Vi har ju det på alla elever och lärare i Dals-Eds kommun. Ja, det är det. Och jag pratade nyss med några i GCF-admin som sa det, att de tycker det är trist att det finns en betalversion. Men jag sa att det handlar om var man kommer ifrån oftast. Alltså har man kört någon annat system och byter till G Suite för Education, då är man van vid att man ska betala licenskostnader för grejer. Och då är det ingen konstig kostnad. Ja, men då kör vi. Och det dessutom är det då väldigt billigt i förhållande till många grejer. Men om man har kört G Suite for Education 100% gratis i 10 år och budgeterar på det viset, det vill säga att allting ska vara gratis, då är det klart att man märker att det kostar pengar om man ska köpa Enterprise. Ja, alltså det är en inställningsfråga på många sätt. Jag har ju stött på en utlandsskola som kör privata Gmail-konton och använder sig av Classroom för undervisning, vilket är ett brott mot användningsreglerna i Google. Så det är ju brott mot Googles användarregler, det är ju brott mot GDPR, man får inte jobba på det viset. Man är ju körd där om någon skickar datainspektionen på dem liksom. Eller deras lands datainspektion. Det här med Enterprise for Education har ju skiftat lite nu. Det var du som uppmärksammade att dealen var inte lika bra nu som exempelvis när vi hoppar på. Då var det liksom 2 euro i månaden per lärare och alla elever gratis. Precis, och det är tydligen det är lite flytande just nu. Därför att det hade någon som precis har varit iväg på möte med representanter för i alla fall Google Partners, där båda de här beskeden låg ute. Det vill säga att det gamla erbjudandet som gällde till slut 2019, att man hade halva priset och elever gratis, och det nya priset som ligger ute, det vill säga fullt pris och elever gratis. Båda de informationen låg ute samtidigt. Jag har ju lagt det som ett inlägg i Gig Sweden, har inte fått någon Googler att svara på det ännu. Det är väldigt som svarar i vår grupp faktiskt. Ja, vi har några som säger hej, men de är väl lite försiktiga, tänker jag också, att de inte råkar säga något som inte de kan stå för. Men kontaktar man dem personligen, och det vet ju vilka de är, liksom, så går det smidigt att få svar. Man kanske absolut. Sånt. Och så tänker de kund för kund. Man pratar inte om andra kunder, en kund i taget. Liksom. Precis. Sen finns det en avslutande funktion som vi visar idag i Classroom också, inne i när man rättar en uppgift, och det är Comments Bank, som också börjat använda sig av machine learning på ett himla smidigt sätt. Så att jag hoppar ur prestationen. Jag tar bort pinnad. Jag stoppar och presenterar. Och skriver jag in i Classroom.
Och här ser vi då i vårt eminenta lilla classroom, GSF är goda exempel. Då har vi två personer inne. Kim, undrar om du ska bjuda in din vårdnadshavare? Nej, det ska jag inte göra. Och jag är lärare. Får bara hitta på. Får bara och hitta så på jag på. Ja, exakt. Då kollar jag på, nu hoppas jag då att min, i och med att du ska kliva in och vara elev också, så kanske inte jag ska pinna min bild, va? Utan nu bygger du på att jag pratar och så är det den bilden som syns. Precis, vi ska kunna byta mellan oss. Mm, ja, exakt. Och då är den inte, jag ska bara dubbelkolla det så att inte något är pinnat. Jag har ju inte någonting presenterat. Och ser du nu när jag står inne i klassrummet, ser min bild ut som den står på den då? Jag drar igång min presentation också. Då ska vi se här. Ska vi se. Jag ser ingen presentation från dig. Nej, det gör du inte. För att jag måste ju självfallet, även om inte jag presenterar Google Presentation, så måste jag ju... Kan jag också slå på... Ja, du kan också dela skärm. Båda två kan ha det. Och sen är det du som bestämmer på din sida vad som ska vara med i inspelningen. Men om jag inte pinnar någonting så blir det den som pratar skärm som syns, eller? Nej, ja, för då hoppar den, kan den hoppa över till oss istället för att visa presentationen. Så just nu ser jag din hangout då, med sida vid sida upplägget. Om jag nu då visar... Ja, vi går till ditt classroom då. Då ser man ditt classroom. Jag ser ditt classroom. Du och bestämmer på din sida vad som ska vara med. Då hoppar jag in i meetet istället och så trycker du på classroomet. Så ska vi se om den skiftar till dig då. Jag har mitt igång, men den visar inte mig. Utan du måste gå in bland de fem gubbarna här på vis och välja min presentation. Och din presentation är där. Gemensam presentation. Sådär. Och så måste jag måste pinna den så. Mm. Men då börjar jag och prata utifrån mig själv. Och sen när du visar elevbyn så får jag gå in och pinna dig. Får du gå in och pinna, ja, precis. För nu när du hoppar över, så eftersom du delar hela din skärm, så ser vi allting som du gör. Alltid. Ja. Och just så vi ser också de här små aviseringarna här borta till höger, de ser vi också. Klockrent. Och då ser du också nu när jag ska göra så här. När jag trycker på det här fina fältet på Chromebook och vill välja att jag inte vill bli störd av aviseringar. Är jag lite stressad så slår jag av allting på en gång så här. Stör dig. Och vill jag göra lite selektivt så här, för att det är vissa saker jag vill se. Jag vill se från Meet, men jag vill inte se från kalendern. Jag vill inte se från Playbutiken, inte kameran. Ja. Terminal vill jag kunna se från, men inte study screencast. Ja, det betyder då att du kommer att se alltid den här You're presenting to everyone. Och den kommer du kunna se. Fanns det en Chrome OS att välja på? Nej, Chrome Goodies finns där. Ja. Men jag gör det enkelt för mig nu. Och så i det här fallet så slår jag av allt. Så kommer inte jag att störa allt mer. Och då försvann de. Inspelningen gömde den de två också. Störas. Precis. Och snabbvägen in till sköna inställningar på Chromebooken är ju här, trycker jag nere vid klockan. Då kommer man bland annat åt alla de här tillgänglighetsverktygen och aviseringar och ljus och sånt och kasta sig skärmsnabbt. Men nu ser du i klassrum. Och då står jag som lärare och ni ser att jag tar ett draft här som heter Äpplet. Jag går in här och edit draft för att kolla liksom hur strukturen ser ut. Ni ser här nere att originality report är påslaget. Jag har lagt på en rubrik som har två kriterier. Och får man full pott så får man 100 poäng. Jag har lagt till en etikett, ett ämne som heter originality report och rubrics. Att den måste vara inne 4 idag. Och att den ligger lagd som att den ska gå till alla studenter. Och ni ser att... Ja. Och jag har ett dokument och det är en kopia till varje student och det står instruktioner finns i dokumentet. Ja, då trycker jag på assign. Och det som händer då först och främst, nu ska jag då kliva över och så ska jag inte sluta presentera, men jag ska pinna Kim. Exakt. Så ser jag då. Och jag laddade om sidan och då kan jag då, fast jag inte är inloggad i Classroom, så kan, eller i själva det klassrummet, så ser vi här att då finns en uppgift som tillhör det klassrummet. Så redan innan man har gått in
i sitt klassrum, om man nu har 10 stycken klassrum, så ser man om det finns en uppgift i respektive klassrum. Man ser den också i kalendern. Ja, hoppar över vissa kalendern. Då ser vi att den dyker upp här. Klickar man på den så tas man ju direkt in till uppgiften. Det är faktiskt en riktigt bra plats att gå ifrån kalendern. Precis som man har gjort om man har klickat på uppgiften på den sidan. Och det eleven ser först här är att, okej, jag ser ganska heads-on där. Liksom, jag vill att man ska vara originell och ha en målande berättelse. Du får en form av bild av vad som är viktigt i uppgiften. Precis. Och så vet ju eleven här att jag ska trycka på Kim Nilsson äpplet där uppe för att börja att skriva. Ja, men innan jag gör det så ser han under där, originality report, run. Så att när han har varit inne och skapat lite och han vill testa, så kan han köra 3 gånger för att kolla liksom, hur mycket har jag snott, hur mycket ser okej ut och så här. För det är ju så att alla elever och alla som gör uppgifter går ut på nätet och leta. Och man får ju ta saker, men då ska man ju citera saker också. Så att Google har byggt in en funktion där man kan föra en dialog med eleven om man pratar med dem att jag förväntar mig att ni gör så här. Det är rätt coolt faktiskt. Vi kollar, jag kommer expandera den här kriterierna då. Så då har vi den här rubriken som vi har gjort, som hade 2 kriterier, då är det uppbyggt. Jag skulle ju kunna dina val. Originellheten är inte lika mycket värd som den målande berättelsen. Men slutpoängen, om man presterar max, måste vara 100. Eller någon annan summa som man sätter då. Målande berättelse är likadant igen. Och här är det, då har du satt rubriker på dem och sen har du stannat. Jag tänker mig att du har haft en möjlighet att skriva ganska mycket text här. Jajamensan, det finns en ruta för att förklara. Med det menar jag att... Precis, så en rubrik är liksom nivån och sen då beskrivning vad respektive sak betyder. Men då har eleven sett det och han ser också att okej, det finns en uppgift, jag kan köra originality report. Jag kan lämna in den och jag kan också lägga till annat material till inlämningen. Så att nu vill jag att eleven Kim ska försöka fuska lite här och gå ut på nätet och hitta någonting om äpple och försöka modifiera det lite. Jag har övat tillräckligt mycket med text analyzer, så kan jag gömma den. Ska vi se text analyzer. Jag är inte inloggad i den, men du ska kunna logga ut från den nu. Men det är AppWriter som gör det mest. Yes, det var jag kunde inaktivera. Sådär. Och för alla AppWriter-anställda nu som hör att jag sa stör, så är det ju, vi älskar AppWriter Text Analyzer och är glada att ha dem i vår testdomän, för det gör jättemycket. Ja. Och det är väl detta som var här ute i den, det så kallade, det är ju lite white space kallas det här, fast det är ju grått i mitt tema. Mm. Det var text analyzer som var där också, ett verktyg. Det var den jag var tvungen att aktivera. Om du söker på Apple bara, så ta någonting som du känner. Ja, så ska vi se. Du utkommer lite från verkligheten på något sätt. Att det är ju ofta det här som man... gör. Det var ju en himla bra text. Eller hur? Den köper jag bara. Och så kanske du skriver någon liten egen mening också där. Men det är bra. Låt ett ord vara felstavat, Kim, för då kan vi visa en grej. Det. Jag vet inte vad det nya. Snyggt. När eleven känner sig nöjd, då liksom kliver man tillbaka till fliken där äpplet är. Då har man ju skapat saker inne i realtidsdokumentet. Och kan välja att köra originality report. Eller att bara lämna in den rätt upp och ner. Jag ska inte... Det är kul. Nu kan det bli 2 matches här från 2 källor. Och en del av en mening där.
Yeah, det var det jag tänkte att jag ska inte ta en exakt. Härligt. Och om eleven skulle gjort rätt här nu så skulle man använda sig av lite citeringar för att se vad man har liksom plockat de Precis. här sakerna, va? Finns Men nu gör inte eleven det. Här har vi också grammatikfunktionen. Men då har jag valt det. Kalas. grejer då ju. Går du upp Nu till har jag ju inte skit. Förlåt? Gå upp till klassrumfliken där. Denna? Aha, du menar bara hoppa över? Ja, och så bara tryck på run på Den. original report. Ja, det är ju forum submissions. Jag har inte submittat något ännu. Det Det behöver du måste jag inte, inte. utan grejen med Google är att de vill att eleven ska kunna kolla innan man lämnar in. Det är när man submittar. Det är bra. Här berättar de som sagt att jag får lov att köra 3 gånger. Och att rapporten bara kommer att vara synlig för eleven. Så tryck Och på när den man skickar in så kommer det bli en annan rapport för läraren sen. nu. Så det är alltså skönt. Man Nu ger kör elever den. möjlighet. Då ser man här att running ovanför adden or create Där står det running. där. Running. Och sen kommer det stå view när den är klar då. Det är väldigt spännande att plocka den här del av texten på webben. Vi ser ingenting inne i själva texten här. Vi Nej, kan ju titta på det här med stavning du och ser sånt så den länge själv när tiden den man kör. trycker på. Va? Här har vi två indikationer på att det är något noise med min text. Vi har en röd, vilket är då en tydlig grej att det här är nog felstavat. Då klickar jag på den så får jag kanske green du vill att det ska vara, förslag då. Eller strunta i att det kan vara fel. Eller ge feedback. Så det kan ju vara om man har ett ord som faktiskt är rättstavat. Men som den tycker är felstavat så får man väl ge feedback här och tala om det för. Och sen kan man välja. Om jag skriver gren så ska det alltid ändras till green. Eller lägga till mitt ord då, till den lokala Fantastiskt ny bra feature alltså. ordbiten. Där är den då. Så den väljer jag i green för det är ju rätt ju. Den blå understrecket är grammatikkorrektion. Det saknas ett ord i denna frasen. Underbart. Och funkar självfallet inte så bra på svenska än, eller gör det? Nej, det är precis. De här är ju engelska då, i första läget. Kalas, nu har den kanske kört klart där uppe. Originality reporten. Här har den inte fångat att här ska ju vara på här till exempel. Men naturligtvis så fångar den felstavningen. Men grammatikkontrollen reder den inte ut på svenska, så mycket jag vet. Bra förtydligning. Bra att du tog upp det. Men som sagt, klockrent för engelska lärare. Ja. Nu står det view där då. Ingenting är inlämnat. Läraren har inte sett någonting. Det är eleven som ser det. Man hoppar till dokumentet och så visar den två webmatches. Då trycker du på exempelvis den där ja, så ser du att den kommer därifrån. Det är fetmarkerat. Och du ser resten av texten också så man ser hur mycket man har kopierat. Och sen trycker du Precis. nästa. Och där är vi. Nästa träff. Ser man här. Kom det från rätt ställe? Ja, det är det. Det är det jag känner igen länkarna. Och den visar ju top webmatch. Alltså jag kan tänka mig att om det hade varit fler så kanske den kunde ha visat fler. Men och du klick på förslaget så kommer man direkt till den sidan också. Så direkt härifrån. Förlåt. Från ytan eller från länken går bara vilket som så tar man liksom dit där det är. Låt oss säga nu att vi har, alltså nu kan ju eleven välja att korrigera sånt, men det har vi inte riktigt tid med idag nu. Låt oss säga att eleven går in och tycker turn in där, lämnar in den här. Man har liksom tänkt, ja men vadå, jag får ju kopiera lite och så vet man inte att man måste skriva quotes, utan eleven skickar in det här bara. För att Det var gå till där. vänstra där, Här nej, har vi. där kan du göra. Ja, i dokumentet så kör jag turn in så är jag liksom på den platsen här. Hand in your work? Det är en kontrollfråga om du vill göra det. Ja, det vill jag. Alltså, nu får du en Jag till fick just en dubbel. på Ja, det jag dokumentet så fick kommer du in i fråga en. det.
Det kan ju vara en bugg här, eftersom jag har ju sagt att jag ville handla in det. Och vi ser uppe till här att den är hade din. Så att ja, men då ja. Jag tror det är bara en bugg, bara en visuell bugg. Då har du lämnat in det. Då anpinnar jag dig och så ska jag över till ditt classroom. Jag behöver inte pinna mig själv, utan korrekt. Yes. Ser man den. Och då trycker jag på äpplet och då ser jag att jag one-handed in. Jag trycker på äpplet så får jag upp det här läget. Hade jag haft många elever så hade jag nu kunnat hoppa mellan rättningarna. Mm, just det. Och det är det som syns här uppe i mitten då. Så kommer det fram lite mer ifrån. Ja, det brukar ju komma ändå även om man bara har en. Så man ser de här pilarna. Ja, jag tror inte det funkar om man bara har en elev i sin klass. Hade du haft flera så hade du nog fått det. Jag ska inte trycka på originaldokumentet där, utan jag trycker självfallet på one-handed in. Förlåt mig. Där kom det. Där. Ja. Där är skillnaden att öppna dokumentet eller öppna i Classroom. Mm, absolut. Så att från här så tryckte jag och såg här och kom. Och då kommer den i Classroom-upplägget där man kan bläddra mellan. Använder. Du får dock igen den här. Du dismissar den igen. Den kommer. Och Google du ser offline. Det är two flagged passages. Så jag trycker ju här, va, som lärare. Mm. Och tittar. Ja, vad är det för något? En har tänkt så, en har tänkt så. Mm. Det är samma utseende exakt. Samma utseende exakt. Är det. Jajamensan. Elev och lärare ser samma sak. Och då sitter jag och funderar lite här hur man kan prata med den här eleven om det. Det har du där nere väl? Är det inte den pratbubblan här upp? Eller är det, klicka på den här dismiss, klick lite vänster. Dismissa den varningen, tack, så vi får bort den. Är det inte en pratbubbla där under till? Det är comment bank där. Nej, ah, just det, det. Som är just det, just det. Bilden. Då klickar på blå pilen. Blå nedåtpilen vid sidan return. Upp höger. Nej, det var det inte. Jag vet att add to bank. Gud vad dumma vi är. Add to bank. Ja, men det är fortfarande kommentarbanken. Det är inte till privat kommentar till eleven. Nej, exakt. Det ser man inne i på ett annat läge här. Man bara fungerar en kommentar som man skulle vilja ha då. När du ser ett rött streck under, betyder det att det är felstavat? Eller? Ja, yes. Mm, bra. Och då kan det vara en sån sak som man vill ha. Och nu leker vi med tanken att green där var felstavat. Du ändrade det förut, va? Ja. Men då väljer jag här nu att markera den lilla texten där. Och jag älskar att köra kommentarer via liksom högerklicka och trycka på comment. Skillnaden nu är när jag börjar skriva. När. Nu ska jag fånga det. Eller så är det för att den är för. Jo, där kommer den. Jag hade inte skrattat. Nej, lite längre. Mm. Jag tar efter. När. Jag skriver så. Kommer inte. Men jag skriver när så kommer den. Klickar jag så. Tjoff. Så kommer den. Det är den känslan. Att den liksom fyller så snabbt. Och att jag kan använda den igen. Om vi döljer kommentbank. Ja, precis. Nej, längst ner. En liten inåtpilla. Och så gör man kommentarerna. Så det då har man ett gäng kommentarer. Och så man börjar veta vilka triggerord man har då. För att man ska hitta kommentaren. Men jag prövar en annan komment då. Jag tar den här är rödmarkerad, säger vi. Och så tar jag högerklick på komment. Och så felstavat. Där det kunde, för den fångar search på alla ord. Det är mycket bra. Sen har vi också, klockan springer iväg här. Men vi har också grading då. För du kommer ihåg att vi pratade om. Precis, det rubriken. Den plockar den med en ganska liten sidebar. Va? Men originellheten för den här kanske jag sätter. Den ligger där. Men målande beskrivning kanske jag också sätter här. Här ser du nu private comments. Ja. Och då vet jag, han vet inte att jag vet, men jag skriver tänk på att nästa gång använda citeringar. Eller hur säger man? Korrekta källhänvisningar. Som svensklärare, korrekt källhänvisningar.
Och så gör jag självfallet då, så som jag skulle gjort som lärare, skulle gjort en liten smiley då. Och så postar jag den. Och för eleven då så ser man plötsligt att det jag gjorde, det fick den här Den bedömningen. nivån liksom. Då har jag som elev kan fortsätta att svara på den privata kommentaren. De har tänkt till på riktigt, på ett snyggt sätt tycker jag faktiskt. Om vi nu på slutet här, för jag har ett annat möte, Kim, som börjar om 9 minuter. Om vi kan försöka att fokusera lite på, och om du delar bild, jag pinnar din presentation. Eller ska jag dela, ska jag ha kvar och visa adminpanelen in på den, kanske snabbmärket istället? För vi tänkte vi skulle prata lite om den här. App-funktionen. Så om jag Det här tar då mitt. min admin som givetvis har blivit utloggad. Då har jag ju. Det här är våran sida i Gig Sweden, Kim. Vi visas den här bilden nu. Jag ser den. Ja. Jättebra. Allt samlat på ett ställe. Best practice i början, Kim. Rätta mig om jag har fel. Jag har precis gjort det här i Dals-Eds kommuns bägge domäner. Och det blev lite Högst kaos. upp. Ja, högst upp går man in och så byter man en tid och blockerar allting. Ja, och att man inte gör det, att om man inte gör det i början av en domän så blir det väldigt jobbigt sen, för då blir folk irriterade. Det är lika bra att göra det från början, för då blir det rätt. Och sen så kan man börja fylla på med saker som man då har kontrollerat och sagt att de här är okej. Där allting måste ju gå igenom en RSA, alltså risk- och sårbarhetsanalys och GDPR säkras och så. Och sen så fyller man på med tillägg om man nu vill ha det. Och det är från samma plats man hanterar Chrome-tillägg och Android-appar. Och man kan även plocka appar med ett ID då, om de är så lite dolda på något sätt, va? Eller om Ja, det finns. precis. Om de inte är publika så kan man lägga dem via ID. Det är också så att vi är flera personer som har gjort det här ett tag och har därför listor med appar som vi har godkänt och då har vi, många av oss, valt att lagra dem med ID-numret eller ID-adressen och inte webbadresser och hela det där utan bara precis ID-numret. Som det syns under StudyBee till exempel så ser man NBEH, bla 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 bla. Det är ju det som är ingreppen. Bara massa bokstäver. Och man ser också direkt om det är, alltså de blandar ju Google Play-appar här och Chrome Web Store. Det är ju inte jättetydligt när man trycker här. Då ser man att ja, det här är en Chrome Web Store-app. Vi har ingen Google Play-app nere här än. Men om Nej, man skulle öppna du den kan så skulle. visa det tydligt. Man kan visa det tydligt. Om du kryssar den igen så du stänger StudyBee-sidofönstret och så går du upp under Search Add Filter. Där, och så väljer du Type. Och så klickar du på Android. Så ska din lista bli tom då. Yes. Och snabbt över och så välja Web istället. Type. Web. Apply. Och sådär. Nu ska du inte klicka på krysset, inte på krysset utan på ordet istället. Inte Ordet. ordet. Där. Där. Yes. Klicka där. För då kan du välja utan att hoppa ut och sen hoppa till. Så kör du Chrome då så får du alla dina grejer igen. Sådär. Kryssar du bort den. Där kan du skriva vilket ord som helst. Så om du skriver One Tab eller One. Enter bara. Du behöver inte välja något, bara One, Enter. Pang. För då gör den bästa möjliga fulltextsökning och då hittar man den. För har man liksom 125 stycken här och man vet att man behöver redigera en av dem. Då vill man inte sitta och scrolla och hålla på. Så då skriver man bara del av namnet. Pang, enter. Och så blir det färdigt. Hittar den Sammanfattat och hittar den. väldigt mycket enklare och snyggare gränssnitt än när det var innan. Man ser outträde till vänster. Man får ju tänka till också liksom. För appar installeras på user level och inte på device. Det är ju en del som tror att det är åt andra hållet, men det är ju verkligen så klokt att de. Jag har gjort massa inställningar, både med tvångsinstallerat och på hur jag vill ha mina tillgänglighetsvärdeverktyg. Så byter jag burk, så får jag med mig inställningarna när man kör en managerad Chromebook. Det är så fett bra med managerade Chromebooks. Jag har blivit på nytt kär i Chromebooks och Classroom. Där kan du, där har ju du ett litet upplägg på, nu kan vi se om jag hade min presentera. Vill du visa något?
Jag vill visa OU-upplägg. Du hade ju ett fåtal OU där. Nu har du pinnat i din, va? Ja, yes. Så du får pinna mig så att den syns för alla då. Och detta har jag då i Lomma, där har jag precis styrt upp att vi nu också har fått in alla våra elever under ett elevbord. Så detta är roten där vi vill ha så få OU som möjligt. Yes, och där man, det absolut viktigaste man gör är att skilja på elever och personal. Mm. För det är en annan, jag har inställning för personal, så är det nästan alltid så att de får göra fler saker än eleverna. Så under elever har jag sen mina skolor. Och sen har vi valt att dela dem en gång till för över och under 13 år. Det är dock en fördelning som vi inte använder till någonting. Men man hade kunnat göra det om man skulle ta hänsyn till tjänster och appar som man får lov att använda man över 13 år utan att behöva. Det vill säga när eleven själv kan lämna samtycke. Vilket är en sån grej som man inte ska använda skolverksamhet. Man hör hur glad du är över att du har den här strukturen nu. Och det är ju så att grunden är att era Leadsuit är ju att ha ett väl genomtänkt OU. Ja. Precis som du hade i din bild så har jag också nu precis placerat alla Chromebooks i en egen struktur. Mm. Annars hade jag då mina Chromebooks under där eleverna fanns. Men i och med att jag nu skapade nya OU för där eleverna skulle finnas, så slapp jag flytta mina Chromebooks. Därför att jag bara tog de gamla OU:erna och la dem i ett under OU. Så blev det klart. Så behövde jag inte göra någonting med mina Chromebooks. Så alla mina Chromebooks ligger kvar i de OU:erna låg innan, fast ett steg djupare nu då. Här indikerar jag också att jag har ett OU där jag placerar Chromebooks innan de ska kopplas bort från domänen. Ah, okay. Då vet jag var de finns. Så slarvar man inte omkring med dem. Vi har ju en liten dröm i GigSpeeden-domänen här, och det är ju, om det är några leverantörer som lyssnar på den här säljningen, så är det ju så att kunna få sponsring med ett gäng livstidslicenser för Chrome Management och kunna få lite äldre Chromebooks kanske, som man vet ändå har support i två år kvar, lite bättre begagnade, kunna få det till en liten utbildningsklotta. Det gör så jättemycket när man ska visa för andra när man har den här hanterade miljön och inte måste anpassa sig till allas egna inställningar. Ja. Så det är nästan avsluta, Kim, innan jag måste till nästa. Ja, om du inte klickar på avsluta inspelningen så kan du lägga fram den sista bilden så läser jag det som står där i presentationen. Jag har gjort det klassiska felet. Vet du. Jag har, du stängt den fliken? Men den kommer. Du kunde ta den från kalendern, den var snabbast. Ja, det är sant. Inte alltid. För kalendern är en av de fetaste sakerna i hela Google, tycker jag. Det är ju admin på. Ja, det gäller att verkligen ha koll på grejer. Alltså. Vilken bild vill du ha? Sista. Jag slängde in en bild där. Är den är inte presenterad, va? Den är på gång. Nu är den. Jag ser den, men den är inte pinnad. Den är inte pinnad? Jo, det måste den vara. Jo, det är den. Det var den absolut. Det var jag som såg fel. Åh, välja. Stängde du fel flik? Det är fel, du har den fortfarande i flik nummer 5 där borta till vänster. Så. 30 sekunder om sista bilden då. Ja. Jag har ju haft förmånen att få lov att sitta och laborera lite här. Så jag har ju skapat ett par stycken Google Apps-skriptverktyg. Alltså verktyg som är skrivna i Google Apps-skript. Med ett språk som får lov att prata direkt mot Googles egna verktyg. Jag har lagt ut dem på den här webbsidan som heter GitHub. Så github.com/nosubstitute. Där är bland annat CB Inventory som var ett verktyg som jag skapade för att ersätta Chromebook Inventory. Då den riskerade att försvinna. Allting är gratis. Öppen källkod. Man kan läsa all koden. Om man vill så finns det vissa av de här skripten eller funktioner där man kan kopiera en färdig fil, men ibland måste man copy-pasta och göra det. Alldeles nyligen har jag släppt en helt ny som heter CB Lookup, där man alltså kan tillåta icke-admins att leta upp Chromebooks med hjälp av serienummer eller e-postadress för att hitta vem är det som använder den här Chromebooken eller i vilken skola eller skolenhet har den här Chromebooken hemma. Helt och det är helt okej att bara
sno och bygga om. Jag förstår att jag släppte dem med någon form av licens som säger att man behöver ha berättat att det är jag som har skrivit det. Men det är också allt. Helt End of story. Tack så mycket. Vi kommer lägga ut den här prestationen självfallet i Google Suite-gruppen. Och vi kommer ju även att ta upp tillgänglighetsverktyg vid nästa inspelningen. De kommer om cirka en månad typ. Så tack så jättemycket för dagens visning. Och så ska jag hoppa in i ett annat möte efter att ha tryckt på. Stäng av presentationen så vi kan... Sluta avspelningen. Så. Du ville hälsa. Ja, jag gör det så. Jag har vinkat. Det man är för att den är avstängd. Precis, den är full skärm inställning. Tittare!